Hallå alla tittare! Idag är vi på en helt vanlig sjö i södra Sverige och här trivs det mycket gös. Och just idag så har vi fått ett specialuppdrag. Vi vet inte vad det är, men vi ska få instruktioner nu och försöka utföra den här uppgiften idag under dagens program. Och vad kan det vara, David? Dagens utmaning. Fånga en gös på 5 olika tekniker med de nya spikespöna. De 5 teknikerna är jig, hårdbete, prickskytte, Texas och Carolina och dropshot. Skitfiske on the hook. Det som är det svåra här tycker jag, det är att de här teknikerna står lite emot varandra. Är fisken väldigt aktiv, då är till exempel jigfiske väldigt bra. Är fisket långsamt, då är däremot dropshotfisket bra. Och ofta är inte de här teknikerna bra samtidigt. Så jag vet inte, tror du vi kommer klara det, David? Ja, det här löser vi nog. Tror du det? Ja. Hur tycker du vi ska lägga upp fisket i den här sjön då? Ja, alltså den är väldigt stor. Och det är väldigt många olika delar. Stora delar av sjön, den är ju som vi ser nu, grund. Jag ser här, det är 2 meter djupt, lite gräs på botten. Men jag skulle helst vilja börja med att åka ut till sjöns djuphåla. Och så tycker jag att vi börjar med att ta grynnor kring riktigt djupt vatten. För framförallt sommartid, nästan all gös är ju ute runt djuphålan och är liksom helt frisimmande. Men med de här teknikerna vi har fått, då tror jag att vi måste hitta lite mer typ hårdbotten på djupt vatten. Det är där vi kommer kunna få mer fisk. Sen tror jag att vi måste ut i pelagialen för att ta den här prickskyttefisken. Alltså på rent fri vatten. Jag tycker vi drar ut från den här grunda delen helt och kör mitt ute i sjön. Eller vad tror du? En av oss skulle ju kunna köra hårdbete faktiskt. Jag tycker vi kör det. Vi kör jig hårdbete. Och sen när vi får fisk, då... Vi behöver inte gå ifrån en teknik heller bara för att vi får en fisk. För det kan ju vara så att vi bara får en fisk på ett ställe. Alltså det vore bra att vi hittade ett ställe där det är lite mer fisk. Och så kan vi testa runt. För jag tror till exempel dropshot och även Carolina rig, typ Texas rig. Det tror jag är markant svårare. För jag tror att det är för långsamma tekniker i det här varma vattnet just nu. Vi kommer få på det. Men jiggen och hårdbetet kommer vara det bästa. Ja, det tror jag också. Jag tror vi kommer ta dem på vertikal också. Eller på liksom prickkastning med ekolodet. Men den tänker jag också att den kan vi ta medan vi gör det andra. För ibland så ser man ju bara hur det glider in en fisk i frivattnet. Och då har vi ett spö redo och försöker ta en på liksom, ja, när det tillfället dyker upp. Men det är nog bra som du säger. Vi bör satsa på bottenjig och hårdbete till en början. För det är där det lättast för fisk. Nu är vi framme på första spotten och vi ska köra med lite olika beten. Jag börjar med en jig och du kör ett rattling powerblade, alltså ja. En vibrationsbete. Jig är ju ofta, det är bread and butter för gös, men även hårdbeten är väldigt, väldigt bra. Och kan ibland selektera på lite större fisk tycker jag. Jag tror vi kommer få bra med fisk här, så att egentligen det är bara svunga ut grejerna, David, så kör vi. Eftersom vi fiskar ganska djupt så har jag en 21 grams jiggskalle på en 12 cm jigg. Den här jiggen tycker jag känns som en lagom storlek för de något mindre gösarna. Kan säkert få en större på den också. Men nu vill jag bara ha en fisk. Så då sätter jag på en ganska enkel teknik och en relativt tung skalle så jag får bra kontakt när jiggen simmar mot botten. När jag kör den här jiggen så bottenstudsar jag den här på hårdbotten. Vi är på 10 meter. Och här tror vi att det kan finnas en hel del gös och kanske till och med att vi kan lyckas fånga någon större gös också som simmar runt även här. Men jag försöker rikta mitt fiske efter de lite mindre fiskarna bara för att vi ska kunna få någonting på den här jiggen till att börja med då. Där. Äntligen. Bytte på till en jig, en power swimmer. Det är en riktig så här favoritjig som man får alltid gös på den. Och det här är en gös 100%. Första fyren är inte så stor. Men jag har sett dem på lodet och de är ju inte... De är inte jätteaktiva än så länge. Jag ska blöta handen lite så. Så här kan de se ut, de små bottengösarna. Och som sagt, den tog på en liten jig. Neutral färg. Ganska tung skalle. Kör en 25 grammare. Och sen så kör jag ofta. Gös kan man ha en lina som är typ 0,15 på. Så
än en tafs. Jag brukar köra 0,45 tafs. Inte världens största fisk, men vi mäter den och skriver upp den i protokollet. Yes, han är 44 va? Fantastisk liten insjögös. Vi vet i alla fall att de finns här i sjön. Och som sagt, jigg, det kommer inte vara det som är problemet idag. Problemet idag, absolut, det är alltid svårt att få stor fisk. Jag tror att dropshot, kanske Carolina, är betydligt svårare för det är mycket mer passiva tekniker. Men nu ska jag testa och köra lite hardbait igen och bara försöka... Jag vill bara fylla protokollet till att börja med. Det skulle vara ganska skönt. Så får vi se vad det är som gäller. Jävlar vilket hugg! Där var en. Nu är det jag oss på. Går tungt i vattnet. Kanske nästan en gädda, den känns riktigt tung. Nej, det är nog en gös. Ja, det är klart det är en gös. Det var den som ville ha flatshed, David. Mm, han sitter ganska löst. Mörk, bra jobbat. Mörk gös. Härligt hårt gösugg på en sån här flatshed, en lipless crank alltså. Vibrerar fint i vattnet, jag jiggar i stort sett hem den. Och det verkar funka riktigt bra. Riktigt kul gösfiska, alltså, som hugger hårt och starka. Alltså. Jag har lite dropshot nu. Det är en långsam teknik. Och fiskar har ju förutom syn, de har ju hörsel, de har känsel. De kan känna vart andra fiskar är i vattnet genom vibrationer. Men de luktar ju också. Och många gummibeten som man använder då, de har ju smak i sig. Men det finns också smaker som man kan spraya på betet för att få det att liksom bli ännu mer attraktivt. Och just på dropshot och typ... Men fiska abborre med kräftor. Jag vill liksom ha såna här presentationer som går ganska långsamt. Då tycker jag att de kan vara jättebra. Så jag prövar här med lite smak för dropshotet. Det tror jag blir en utmaning. Det är så varmt i vattnet. De här fiskarna vill ha något som rör sig mycket mer än det här långsamma tacklet. Så med lite lukt, då kommer det gå. Det är trevligt tycker jag med serier som är specialiserade. Att man liksom har gjort teknikspecifika spön. Så att när man kör en särskild teknik så får man ut det man vill ha. Jag brukar ofta säga att det är som att fiska golf. Eller inte fiska golf, det är som att spela golf. Ingen går till en golfbana med en klubba. Och det är samma sak med fiske. Man kastar ju jättemånga olika drag. Det är många olika tekniker. Det är klart att man ska ha ett spö som är anpassat för situationen. Just det här spöet jag kör med, det heter just crankbait. Och det är alltså anpassat för hårdbete med trekrok. Därför har en lite djupare, mjukare aktion. Vilket gör att man sätter krokarna väldigt bra, det kastar bra. De här spöna har också en fantastisk känsla så att huggen blir väldigt hårda och sköna och man känner minsta lilla pill. Nu fiskar vi ju gös. När ni är ute på gösfiske så var inte rädda för att lägga er långt ifrån land. Vi är säkert en kilometer från land. Det finns en liten ö här bakom oss. Utanför den här ön så fortsätter det att gå ut undervattensstrukturer i sjön. Så vi ligger liksom, kan man säga, lite som på en ås med någon... Liten gryntopp på här, lite hårdare på botten. Bakom oss har vi ungefär 20 meter, här har vi ungefär ja, 7-8 meter på toppen. Gösen är ju en frivattenlevande, där, frivattenlevande fisk. Och här sitter den första på dropshot. Jag tror att det som hjälpte mig väldigt mycket, det var att jag satte på den här sprayen. För det är så många gånger som jag har fiskat det här sakta bottenfisket och sprayen hjälper. Och när jag kör dropshot, jag tycker, nu tog jag ett lite längre spör. Det är en 8-6, lite tjockare lina kör jag. Det är ändå gös, de kan vara ganska stora. Jag kör ungefär 0,14 och så 0,30 tafs då. Och så kör jag en liten så här svartsonke McPerch som huvudbete. Och det är en jig med paddel på. Och varför jag tycker paddel är väldigt bra till dropshot är för att man får mycket action i betet. Det här var en fin fisk. På dropshot som jag trodde skulle vara den stora akilleshälen. Kolla här vilken fisk alltså. Dropshot trodde jag skulle vara det svåraste. Men jag tror att vi har en ny toppfisk som vi kan mäta in här. Och fisket har ju varit lite svårt. Det har inte varit jättelätt så att kanske jag missbedömer situationen här och säger att dropshot är jättesekt. Det kanske inte är. Oh, där är en 60-plussare.
Eller hur? 63 cm. Fantastisk dropshot gös. Det här är ju bara helt fantastiskt. Den här fina gösen jag prisläppt i, den tog jag på dropshot. Och dropshot, det är ett tackel när man har en tyngd längst ner på linan. Och sen så kommer det ett bete en bit upp. Hur högt upp man fiskar betet, det avgör man själv. Jag brukar börja med att fiska någonstans 30-40 cm om det är lite djupare vatten. Då går den här jiggen väldigt nära botten under hela hemtagningen. Det viktiga egentligen med ett dropshot-tackel, det är väl att göra det av relativt tunn lina. I det här fallet använder jag fluorkarbon. Jag brukar använda för gös någonstans mellan 0,30 till 0,25. Det viktiga är att den håller så att man kan drilla stora fiskar på den utan att den riskerar att gå av. Samtidigt vill man ha en tunn lina för att få en väldigt diskret presentation. Och vilken krok sen man använder, det beror också lite på vilket bete man vill ha. Jag brukar köra med de här wide gap-krokarna, men man kan också använda mer offset-krokar om det är så att man fiskar där det är väldigt mycket bråte på botten så att kroken göms inne i gummikroppen. Och som jig, där kan man använda precis vad man vill. Det finns såna här pintail-jiggar som har lite mindre rörelse i sig, men det går också bra att sätta på såna här kädjiggar. För de får lite mer liv och rörelse när man rycker hem dem på botten. Och är det som det är nu, att det är varmt i vattnet, då tycker jag ofta den här kädjigsvarianten fungerar jättebra på det här tacklet. På dropshot-fisket, då gäller det att ha is i magen. Det här är ingen teknik som man stressar hem, utan styrkan här är att frästa fisken. Istället för att täcka vatten så ska man försöka få de fiskarna som står liksom runt den här stenstrukturen att verkligen bli frästade och ta det här betet. Det är som sagt ingen teknik som man använder för att fiska sig framåt med, utan den här tekniken använder man för att fiska ut de platser man har. Jag vill gärna ankra upp. Jag känner att sänket är på botten. Just nu använder jag ett 20 gram sänke. Det är ungefär 8-9 meter djupt. Jag har bra bottenkontakt. Och jag kan stå och rucka på den här jiggen. Jag kan stå och liksom dansa med jiggen utan att flytta sänket om jag vill. Och för att kunna göra det här så behöver jag ett lite känsligare spö med lite mjukare topp. Så att jag inte råkar dra sänket mot mig av misstag när jag bara vill skaka på jiggen. Och jag står så här, helt sonika, och fiskar hem det betet sakta, sakta, sakta på botten. Gör spinstopp, rör lite på jiggen, låt den dala mot botten och ta hem den etappvis. Och det kan vara väldigt effektivt. Nu håller David på att landa sin andra crankbait-gös här för dagen också. Mm, riktigt kul alltså. När jag fiskar det här lipless crankbaitet, alltså det här hårdbetet, så börjar jag med kastet med att låta betet sjunka till botten. Det gör jag genom att frikoppla rullen. För att låta jag den bara pendla ner så här, så tappar jag en stor del av kastet eftersom det är djupt här. Det här betet sjunker heller inte särskilt snabbt. Så jag frikopplar rullen, låter betet sjunka till botten. Sen börjar jag etappvis ta hem betet ungefär som en jig, kan man säga. Jag lyfter betet och sen följer med den lite ner till botten. Håller hela tiden spänd lina så att jag känner de här göshuggen. Och det är just när det här betet faller mot botten som gösarna hugger, precis som det just så. Nu är det en gös på igen på det här härliga hårdbetet. Jag märker här direkt när jag har fått några fina göshugg att det här är ett fisk jag håller på med alldeles för lite. Bra David. Fyra. Trevlig fisk. Där. Härligt med en fisk på jig. Upsize lite och satte på en lite större jig. Vad har vi på jig, David? Bara 47 eller något sånt där. Så där är nog... Det är en helt klart en uppgradering. Lite större jig. Och vi har en gös då. Jag tror vi ska göra över 60 på jig. Det är ju definitivt ett stort mål då. Men det här är en 54 då. Kanske hjälper oss lite grann.
Nu har vi kört ut den första grinnan och vi har säkert legat här en timme. Vi åker och prövar en liknande grinna som finns i området. Och det gäller att ha lite is i magen på det här gösfisket för att de är luriga fiskar. Och även på den här platsen som vi var, det tog faktiskt ganska lång tid innan det började hugga. Så lägg tiden på de platser ni väljer. Så ta inte bara tre kast och säg vi såg inget och åk vidare, utan nöt, testa olika tekniker, testa flera beten. Det brukar vara bra på gös. Nu kommer det lite krusningar och den här elektroniska gösen vi ska fånga på vertikal eller prickkastning, den är absolut lättast att göra när det är lite lugnare. Men det beror också lite på hur man tänker fånga den. Är det så att man ska prickkasta på fisken, då är det väldigt mycket svårare att göra när det blåser. För min givare som jag ser framåt med, den sitter på elmotorn och där är en fisk. Är det så däremot att man tänker vertikala på fisken, då går det ganska bra även när det blåser. För då kan man bara parkera ovanför den och släppa ner jiggen. Då kan det till och med vara lite fördel att det blåser, för då är de inte riktigt lika skygga. Kan ha varit en miss att vi inte tog prickskyttegösen när det var lugnare. Men man vet aldrig. Jag tror dock att det kommer lösa sig. Och blåser inte mer än så här, då är det absolut inget problem att prickskjuta. Men blir det väldigt hård vind, då är det svårt. För det är väldigt öppet här. Så det bildas stora vågor om det blåser för mycket. Nej. Nu har producenten på en fisk här. Åkte in lite grundare och så bara pang alltså. Det är ganska fin alltså, David. Härligt. Återigen var det faktiskt en av mina riktigt stora favoriter. Power Swimmer. Det jag gillar med den där sortens jigg är att den paddlar bra på sjunket. Och gösar tar ju gärna just när jiggen sjunker. Och här har vi en riktig kanonfisk skulle jag säga. Han kom ju in på 64. Bättre än så här. Det blir inte en härlig dags gösfiske så här i juni. Det går ju absolut bra här. Det går över förväntan skulle jag säga. Vi har ändå fått två riktigt fina fiskar. Jig och hardbait har jag trott hela tiden ska leverera de här 60 fiskarna, men det är skönt att få dem på dropshot också. Men vi får nog lägga lite tid snart på att köra elektroniskt fiske och sen så måste vi också få till den här techfisken. Och det tror jag det går också, men det gäller att hitta rätt bete bara. Där har jag en. Nu försöker vi fylla pappret här med metoden Carolina och Texas. Så här känner ni kom första gösen på någon av dessa metoder och den var ju inte jättestor. Men vi har haft väldigt mycket hugg och kontakter här så att vi ska nog kunna uppgradera oss i det här med. Så här ser alltså Carolina-tacklet ut. Ni ser blyt, sitter en bit upp på linan. Jag har satt en plastpärla under blyvikten för att inte skada knuten som sitter i ett lekande. Och sen så en fluorkarbontafs som går till den här kroken. Där jag satt en liten jigg med tunn stjärt på en offsetkrok då. Och den här riggen går att kasta bland stora stenar. Den går att kasta i gräs. Det här betet är ju nästan viktlöst. Så det svävar liksom sakta fram i vattnet och man kan peta det där betet på botten. Men vi tar ett snabbt mått på den här fisken och sen släpper vi den. Oh, de var ju större än vad jag trodde. 47 härliga centimeter på Carolina rig. Nu kör jag Carolina rig. Jag tycker haspelspö är utmärkt till den här tekniken. Att lite längre haspel här, en 8-6. Och jag gör gärna så att jag tar hem det här mot mig sakta sakta. Och med när det här blyt går i botten, jag kan känna att det är jättesten i botten här. Jag känner varenda sten som det här blyt studsar mot. Och det gäller då att anpassa blytsvikt efter djup där. Nu ligger vi på 7 meter, jag fiskar med 12 grams bly. Lite grundare det jag kastar, men
Jag kan dra det här blyt nu över botten utan att det fastnar. Det blir mycket ljudsignaler i botten. Och strax bakom det här blyt då följer det här betet. Och det gäller att ha ett ganska känsligt haspelspö tycker jag. För att man ska ha god bottenkontakt och känna liksom när stenen är hela tiden. Och betet ligger ju lite på slack bakom så det är lite svårt att känna huggen ibland. Och när man fiskar med den här offsetkroken som jag gör nu, då ska man helst inte göra det här jiggmothugget när man liksom gör ett jättesnabbt mothugg. Utan man ska mer spänna upp långsamt men liksom bestämt. Och det är väldigt svårt med alla de här teknikerna att komma ihåg liksom hur man ska göra mothugg med olika krokar. För att det sitter ju väldigt mycket i ryggmärgen att när man känner att det är något som petar, då vill man bara dra till allt vad man har. Men man ska dra liksom långsammare men bestämt för att kroka bra på en offsetkrok tycker jag. Som ni såg så kör ju Tobbe med en Carolina rig, men jag kör med en Texas rig. Och då är skillnaden att här går sänket ända ner till betet när det glider längs med tafsen. Det är alltså ingen tafs mellan bete och vikt. Och den fiskar lite annorlunda mot Tobbes Carolina rig. Jag fiskar lite snabbare, jiggar upp betet lite mer. Försöker egentligen fiska hyfsat likt som jag fiskar en jigg. Jag satt på en pärla nedanför blyt och det kommer göra att betet klickar lite i vattnet för att locka på gösen verkligen. Vinden lugnar ner sig, gleder runt här lite och resten av gänget börjar käka bullar. Men jag tänkte att jag passar på att dra några kast här med det elektroniska fisket, prickskyttet. Och här är första gösen som jag lyckas prickskjuta upp i mellanvattnet. Väldigt, väldigt fin gös. Jag har haft några betydligt större fiskar som varit fram och kollat på jiggen. Men de har inte varit sugna på att ta. Och när man kör prickskytte så man kan använda vilket bete man vill. Men jag väljer en jigg som har paddelrörelser vid minsta möjliga pill. Det är ofta så med de här fiskarna att de är framme och tittar på jiggen väldigt, väldigt mycket. Och det är bra att ha de här betena som paddlar när de går väldigt långsamt. Så det här är i alla fall en fisk att mäta in på protokollet. När jag som var 53 cm så nu har vi i alla fall fyllt protokollet. Men vi har ett par centimeter kvar till målet med 60 i snitt. Så nu tar vi uppgradera här efter lunch. Det här var riktigt kul alltså. Och producenten strikar i bakgrunden. Riktigt fin gös. Tyvärr höjer den inte skåren när det gäller hårbeten. För där har vi största på 55. Den här är nog runt 50 skulle jag säga. Så att lite för kort. Men ändå väldigt kul. David, min vän. Vill du höra skåren? Yes. Vi har jigg 64, prickskytte 53, hårdbete 55, Texas Carolina 47 och dropshot 63. Det räcker inte. Nej, det är okej. Det är ju 2 över 60 i alla fall, men det är ju inte någon drömscore än. Jag vet inte riktigt vad vi ska satsa på. Texas Carolina och hårdbete egentligen känns som relativt lätta. Nej, jag ska inte säga lätta, men hårdbete borde vi kunna lyfta oss på tycker jag. Jag tror jag ska försöka jobba på det. Men även Texas Carolina, vi har bara 47 där. Den måste vi också kunna lyfta oss ganska markant på. Ja men om du kör Carolina så kör jag hårdbete då. Det kan vi göra. Kan vi uppgradera oss. Det känns typ som en abborre där kanske. Nej, det är jag. Nu ligger vi på rätt position här i alla fall. En bättre. Kanske. Det känns inte så jättestor, men vad vet du? Nej, vi behöver ju en bra hårdbetesfisk. Ska vara över 55. Ja. Ja, den är så här. Den kan vara... Jag tror den är aningen för kort, men... Ska vi se hur lång den här lilla gynnaren är. Bara 52, tyvärr. Vi hade ju en 55 sen innan på hårdbete, så att den här hjälper inte. Den här hjälper oss inte i våran challenge idag, men ändå en väldigt rolig fisk att fånga. Vi fiskar ju ganska djupt idag, men man ska ju
inte fiska djupare än 10 meter, inte fånga gösen djupare än 10 meter om man vill släppa tillbaka den. Men varför är det så egentligen, Tobbe? Jo, det är så att gas är ju inte lika stort överallt. Till exempel på djupt vatten där det är mycket högre tryck, där blir gasen mindre. Och just gösen har en simblåsa i kroppen som den använder för att balansera sig i vattnet. Och har man en gös som man fångar på djupt vatten, man drar upp den mot ytan, då minskar också trycket så att simblåsan den blir större och större och större. Och all den här gasen som fisken har i blodet och i hela kroppen, den blir också större och större och större. Och helt plötsligt så dels kan simblåsan ploppa ut ur munnen, men det kan också bildas gasbubblor i allt från ögon till blodkärl. Och det är det som kallas tryck eller dykarsjuka brukar vi kalla det vi människor, för det är vanligt bland dykare om man går upp för snabbt från ett dyk. Men det är alltså tryckskador. Så man ska vara försiktig när man fiskar om man vill släppa tillbaka sin fisk. Och någonstans där runt 10 meter över, då börjar väldigt mycket fiskar dö när man släpper i dem. Så fiska gärna grundare om målet är att återutsätta fångsten. Det är så gött när de på Carolina-riggen, då kan man verkligen ibland känna som nu. Alltså det här betet, det ligger nästan och svävar nästan i vattnet under stoppen. Och jag fiskar långsamt, långsamt, långsamt där hemåt botten. Och helt plötsligt bara kommer en gös och plockar upp det. Och en klassiker gösfiske, det är det som man kallar båtpimplet. Det är när man har fiskat betet hela vägen hem till båten eller stranden där man står. Ta inte upp betet för fort i vattnet, utan kör några pimplingar under båten. För gösarna står ofta där och liksom, vad är det som händer? Och så tar de det sista de gör. Och det var precis det som hände med den här. Den tog alltså när linan pekade rakt ner. Och vi behöver ju verkligen den här Carolina-gösen eller Texas-riggsgösen nu. Och den här gösen, den verkar ju inte ge något tecken på att ge sig. Så det här, det är nog en viktig poängfisk idag alltså. Du, det här är en viktig firre, David. Jag tror att det här är en riktig... Jag tror att det är en big kahuna. Den är riktigt, riktigt stark alltså. Det är en riktigt fin gös, va? Ja, den är definitivt över 47. Good work, Sam. Äntligen. Jag tror att det här är en 60-plussare igen. Det här är en riktigt fin fisk alltså. Ser du vad den har sugit i sig? Vad tror du den är, David? Är det en 60-taggare? Det är nog en 60-prick. Håll ner där. Yes, där. Den är fin. Jag skulle säga att den här kvalar in på... Ja, jag skulle säga att den här kvalar in på hela 63. 63 centimeter, hörrni. Och då tar jag inte ens i. Det är en riktigt fin fisk, alltså. Ja, den var riktigt fin. Alltså. Coolt, alltså. Ser ni vilken... underbart fin fisk där är. Jag skulle tro att det är en göshona. Ofta är göshonorna lite silvriga än hanorna. De är mer kolrullade. Och det ser ut att vara en hona på könsöppningen också, tycker jag. Vilken cool fisk, va? Vi släpper den. Yeah! Äntligen! Riktigt gött med den där Carolina-gösen. Den lyfte oss. Så nu har vi strax över 300 cm och det är faktiskt väldigt bra. För vi fiskar mitt på sommaren. Det är varmt i vattnet. Det är kavlugnt ute. Men det går att få de här fiskarna ändå. Och det tycker jag är roligt med gösen. Att är det bara grumligt i vattnet, då är de aktiva under dagarna. Och det känns inte som fiskarna är i stöten. Men ibland när fisken inte är i stöten, det kan bara göra fisket roligare. För då bör man verkligen göra det där lilla extra för att få fiskarna. Och de har faktiskt huggit väldigt olika, de här fiskarna, idag, tycker jag. Den var väldigt rolig den där sista jag sen fick på Carolina, just eftersom kändes nästan som jag metade med tacklet under båten. Och så bara kände man hur den försiktigt tog. Och så krokade jag, kände det här är en stor fisk. Så vi får väl säga som så här. Vi har klarat av challengen, men vi slutar ju inte fiska för det.
Det är så himla roligt. Och så ska vi inte förglömma att vår producent vi har med oss här i båten, han har ju fått fånga sin första gös idag. Fantastiskt! Jag pausar jiggen där, ska jag säga. Jag kan inte se din jiggen. Nej, du är... Där, släpp den, släpp den, släpp jiggen. Ja, du beva. Stanna där bara. Jag tror ni är efter. Den högg så hårt den här, ja. Alltså. Elektronisk fiske. Ja. Det var inte den största gösen. Men... Inte den största, men ändå kul. Det var din första elektronikgös, David. Ja. Den bara stod där nere och muncha. Den var lite liten. Vi gled runt här lite och spanade med lodet och vi hittade ju en liten svetslåga till slut. Men det var en lite mindre fisk. Vi har inte sett så mycket större fisk. Men vi kör lite teamwork här. Jag riktade in givan. David droppade. Och direkt när vi träffade den där fisken så tog den. Och jag kastade faktiskt ut den här lilla McPrayen först som är guldig. Men den skulle den inte ha. Utan det var det där. Det var en sick vibe som den tog på. 12 cm, ganska ettrig paddel, lite mindre paddel, som har väldigt fin gång, paddlar vid minsta fart och så 15 gram skalle på det. Funkar väldigt bra. Tack till alla tittare som har följt med oss på gösäventyret. Med nöd och näppe så blev det ju 300 cm och det blev också fisk på alla metoder. Så vi har nått våra mål helt enkelt. Har haft en väldigt trevlig dag. Ja. Jag tycker det är bra fiskat, David. Mm. Bra jobbat. Riktigt bra. Vad kul. Ja, det var riktigt kul och det var härligt att få pröva lite nya trevliga grejer för abborrgösfisket. Funkar väldigt bra. Så gilla och prenumerera gärna på kanalen så syns vi igen i nästa film.